Om ni bara gissar, liksom, det är en organisation som startade 1948 av en kvinna. Hon har filialer i över 100 länder, 4 000 heltidsanställda och miljoner och miljoner av dollar i kapital. Så vem är då det här? Är det Hewlett Packard? Eller Coca-Cola? Eller kanske Disney? Nej! Ja, då vet ni redan vem det är. Det är ju den här kvinnan. Men man tror inte det. Liksom. En ensam kvinna kan göra så här mycket. Så att det ställer liksom allting på det vänder om allting. Ens perspektiv och vad man tror. Moder Teresa, hon skapar någon som heter Missionaries of Charity. Och jag mest kommer prata om det är 8 principer. Ni vet, om man googlar på webben och då finns det massa, det finns ju massa råd man kan få hur man ska leva, hur man ska bäst förhålla sig till människor och hur man också bäst ska kunna starta företag eller göra projekt i sitt liv. Och då hittar jag de här 8 principerna. Kanske inte någon som är direkt andligt intresserad, men som vill lära sig av Moder Teresa. Vad var det hon gjorde bra? Och vad kan vi lära oss av det? Men för att börja med Moder Teresa, hon föddes i Albanien 1910. Så att, det var länge sedan. Hon blev nunna rätt så tidigt. Hon arbetade i Calcutta då för en annan orden. Och hon blev till och med ledare inom den, så att hon var inte vem som helst. Men då i Calcutta så blev det hungersnöd på 1940-talet. Så att det var inte så lätt att bo där i Calcutta och se allt det här lidandet. Och sen skulle hon åka på en retreat i ett kloster i bergen. Och då plötsligt, under den här tågresan, så fick hon en vision, eller hon upplevde att Gud talade till henne. Och hon säger så här om det: I was to leave the convent and help the poor while living among them. It was an order. To fail would have been to break the faith. Alltså hon fick en så stark insikt om sitt liv, att det liv hon hade levt förut. För då var hon med lärare. Hon var nunna, men hon var lärare. Hon måste bryta med det. Hon måste starta om med ett nytt liv. Hon hade en helt annan kallelse. För hon hade levt ändå ett rätt så behagligt liv. Nu blev det att hon första tiden gick hon omkring hemlös. Utan mat, utan något hem. Det hela började med att hon hittade en döende kvinna på trottoaren. Och den här kvinnan, hon blev liksom hennes första patient, så hon tog henne till en säng så att hon fick dö på ett värdigt sätt. Och så allting började med den här kvinnan lite utanför Calcutta. Så i och med det så hon startade också en egen skola 1948, och hon ville fortfarande vara kvar inom den katolska kyrkan, så att efter mycket om och men så fick hon starta en egen orden 1950. Och sen efteråt, 10 år efteråt, ja, då hade hon som flera hus i spetälska, palliativ vård och hem för föräldralösa barn. Och efter 10 år så kunde hon expandera till hela världen. Så när hon dog så hade hon arbetat med sin orden i 47 år. Och hon hade 594 missionsställen över hela världen, spritt över hela världen, i över 10 länder. Och hon var, ni kommer ihåg, hon var så otroligt duktig på PR. Hon kunde prata för sin sak. Och hon var så väldigt duktig att få in pengar. Hon var en fundraiser. Ja. Hon fick Nobelpris som var här i Sverige. Även om hon fick en del kritik från hinduer. För det är ju lite pinsamt för Indien, liksom,
att varför kan inte de göra någonting åt sina egna fattiga? Så att, hon var, Indien var hon också en kontroversiell person. Men mot slutet hon fick hjärtproblem, hon bröt höften och hon dog 1997. Det var hennes, i korthet hennes levnadshistoria. Men vad är då hennes principer? Vad kan vi lära från hennes liv? Ja, det är 8 principer här. Så första principen, dream it simple, say it strong. Ja, hela hennes liv kommer ju från hennes vision. Och visionen, den är ju väldigt enkel och tydlig. Att tjäna det fattigaste av det fattiga. Så det här är ju ett bra råd. Våga drömma, artikulera en enkel vision. Och visa visionen i allt vad du gör. Det är ju någonting vi behöver lära oss också. Så att folk förstår vad vi egentligen håller på med. To get the angels, deal with the devil. Ja. Så att, alltså, Moder Teresa, hon fick ju ta emot väldigt mycket donationer, pengar, överallt ifrån. Och hon tog emot allt. För hon tänkte, ja, det kan ju tjäna de fattiga, men alla som gav, det var ju liksom inte bra människor, utan det var diktatorer och kriminella eller folk som hade tjänat de här pengarna på väldigt otäcka sätt. Men hon sa att nej, jag tar emot allting för att det, syftet är gott. Jag kan hjälpa de fattiga. Så att det här var hennes liksom sätt att hantera det här. Och det här måste vi alla hantera. Hur hanterar vi ondskan i världen? Hur hanterar vi när konstiga, elaka människor vill ha saker från oss? Ja, det som hon gjorde, hon kom ihåg vem änglarna var. Hon visste alltid vem var god och vem var ond. Ha en etisk gränslinje. Och vi gör hela tiden ett val. Går vi över gränslinjen eller stannar vi inom den idag? Naturligtvis ska vi försöka stanna inom våra etiska gränslinjer. Wait and then pick your moment. Alltså hon föddes i 1910 och hon blev nunna rätt så tidigt. Men hon började ju inte förrän liksom, ungefär när hon var i 40-årsåldern. Så att det tog 40 år innan hon kunde börja och då hade hon redan varit nunna i 20 år, vilket är väldigt lång tid. Och även när hon fick visionen så tog det ändå många år innan hon kunde starta en orden. För att starta en orden i katolska kyrkan, det har jag ingen egen erfarenhet av. Men vad jag har hört att det är inte lätt. Liksom, man blir kritiserad av alla och sådär. Men hon väntade, hon bad och till slut så fick hon den här upplevelsen i sitt liv. The defining moment. När hon förstod vad hon skulle göra. Hon utgick från sina egna kärnvärderingar. Så att, och det började just med den här kvinnan som hon hittade på trottoaren. Och då måste jag säga att även idag i Indien är det inte ovanligt att man hittar äldre människor som dör liksom på trottoaren. För inte så länge sedan såg jag TV-program, men då var det faktiskt en hinduisk man som hade börjat med hjälparbete i Indien någonstans. För att det verkar vara en hel del. De lämpar ut sina äldre som de inte orkar ta hand om vid sidan av vägen. Och de får ingen mat och de får i princip dö där. Så att det är liksom ett samhällsproblem i Indien. Så även om Moder Teresa börjar med det här så finns problemet kvar. Men Moder Teresa, vad vi kan lära oss av det här, det är att
tålamod. Om vi inte har hittat vår kallelse i livet eller vår vision, så ja, det gäller att vänta tills vi får den här upplevelsen, och det är aldrig för sent. Det kanske är viktigt för er unga, men också för oss äldre. Liksom, det är aldrig för sent. Embrace the power of doubt. Alltså, något som kanske inte alla känner till, det var att Moder Teresa hade problem med relationen till Gud. Kanske inte i början, när hon var en vanlig nunna. Och hon fick ju Guds kallelse. Men sen blev det svårt. Hon kände inte Gud alls. Hon kände inte hans närvaro. Hon kände bara ett mörker. Och det här vet vi, för att samtidigt som hon kände det här mörkret, så hade hon en andlig, de kallar det andlig far, spiritual father, i katolska kyrkan, som hon berättade allt för, en diktfader. Så hon höll det inte inom sig själv, utan hon hade någon som hon berättade allt för. Hon skrev brev till den här, och hon ville att breven sen skulle brännas. Men det gjorde de ju inte, utan de sparades och sen publicerades de. Jag hoppas hon är okej med det i andra världen, jag vet inte. Men det här är väldigt viktigt, för att det kan ge hopp till många människor. Men även om vi har valt en andlig väg, vi är så kallade religiösa, så ibland är det svårt att känna Guds närvaro. Hur griper Gud in i våra liv? Alltså, det är inte varje dag vi känner det. Vi kan alla vandra i mörker. Och det gjorde Moder Teresa. Förutom under en 5 veckors period, när en påve hade gått bort. Pius den 12:e hette han visst, som var väldigt bra. Så då var hon med någon slags rekvien efter honom och bad från honom. Då under 5 veckor kunde hon känna Guds närvaro. Och då kände hon att det här mörkret har lämnat mig. Liksom. Det är helt fantastiskt det här. Jag har lidit så länge. Men sen kom mörkret tillbaka igen. Ja. Men ändå så hade den här kvinnan positiv energi. Hon kunde fortsätta i alla fall. Så det här tycker jag vi alla kan lära oss någonting av. Att även om det är svårt, att vi inte varje dag kan känna Guds närvaro, så kan man vara ärlig. Man kan åtminstone vara ärlig mot sig själv. Inte göra om sig eller gå åt någon extrem. För många människor som många religiösa människor som har slutat tro, de blir ju mer istället så där rigorösa och ritualistiska, de nästan fanatiska, tills allting faller samman och så lämnar de. Det är inte bra. Utan det är bättre att vara ärlig mot sig själv, att ja, nu är en period, det är faktiskt lite svårt och jag vet inte vad jag ska tro. Och då är det bra om man har någon att prata med, såklart. Men även om man inte har det, är det ändå bra att vara ärlig mot sig själv. Så att det är okej att tvivla, och vi behöver inte vara rädda för att vi gör det. Discover the joy of discipline. Ja, de här nunnorna, de lever ju väldigt disciplinerat. Går upp 25, bön klockan 5, jobbar hela dagen. Och Moder Teresa, hon reste också väldigt mycket till all världens länder. Så att hon jobbade på. Så, vad vi kan lära oss, ja, om man ska göra något, då är nu ett bra tillfälle. Och disciplin är bra att införa i sitt liv, men också glädje. Disciplin utan glädje, det blir väldigt tråkigt. Utan själva hemligheten, det är ju faktiskt att njuta av det man gör och tycka det är lite roligt.
Och moder Teresa, hon verkar tycka att sitt liv var kul. För alltid på bilder ser man att hon ler. Aldrig ledsen. Communicate in a language people understand. Ja, moder Teresa, hon var bra på att kommunicera. Alltså, hon kunde faktiskt flera språk. Det var inte så att hon var obildad på något vis. Men det som gjorde henne bra på att kommunicera, det var att hon var bra på att lyssna på människor. Vad de sa, hur de rörde sig. När hon talade, hur mycket förstod de? Vad liksom fick hon för intryck? Vilka tonfall använde de? Och förstod de när hon talade? Så att det här kan vi också lära oss. Att kommunicera vi verkligen? Förstår ni vad jag säger? Liksom. Eller är det någonting som är oklart? Och läsa av personligheter. För att ord, det betyder ju bara någonting om de kan tas emot på rätt sätt. Så hon verkar ha haft en unik förmåga att få människor att känna sig hörda. Så det här är också någonting vi måste sträva efter. Försöka vara autentiska och lyssna. Empatiska och inte bara tala själva som jag gör nu, utan lyssna och anpassa sig med våra sätt att kommunicera. Pay attention to the janitor. Hon hade också en förmåga att folk kände sig hörda. De var värda någonting. Hon talade med alla med samma respekt. Och det här är ju någonting som vi vill göra. Vi vill känna oss respekterade av människor som vi möter. Och titlar ska inte spela någon roll. Och där, egentligen, jag måste säga att vi här i Sverige är ju rätt så bra på det. Det spelar faktiskt ingen roll om någon är vaktmästare eller städerska. Även om det är bra att kanske ge lite extra uppmärksamhet åt dem. Som jag vet att Mikael gör på sitt jobb. Han ger speciella julklappar till vaktmästaren och städerskan för att de ska känna sig lite bättre. Så det är all heder åt sådana initiativ. Det är bra. Men som sagt, vi ska inte glömma de som verkar vara anspråkslösa eller inte har några höga positioner, utan sprida en sfär av vänlighet omkring oss. Och till sist, use the power of silence. Vi behöver inte prata hela tiden. Att använda oss av tystnad. För att om man är tyst, då kan man höra sin inre röst. Och då kan man kanske upptäcka kärleken inom sig. Och höra sina egna tankar. Det är viktigt. Och i motsats till moder Teresa kan vi kanske uppleva Guds närvaro också i vårt inre. Men då måste vi helt enkelt hålla tyst. Ja, tack så mycket.